12 år. Ja, du Ross. Tjenare. Jag sitter och tittar på Viktor och spelar fotboll mot AIK. Mestadels. Kom igen AIK! Alltså, har du varit ledig? Det har du ju varit ett par. Våga gå på avslut, grabbar! I gropen, ja, ska de bygga. Ja. Jag har inte varit där. Nej, men jag var ute på det där. Ja, jag var till. De har ju fått EU-pengar med 3 miljoner. Så det är ju precis att stänga av bitarna och slamma av sig. Kom igen nu! Jag kollade aldrig för att det stod inte om att det var till en del. Ja. Jo, det är möjligt att den kom. Jag kollade aldrig för att det stod att det var till en del. Men, kom igen nu, grabbar! Jag vill ha det.
Titta på det här. Vänd upp. Kör i mitten. Vi får väl höra sen. Ja. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Gå på avslut! Bra! Ja, grabbar! Här är ett AIK! Ja,
Simon.
Nej, Simon! Det är din ballgurra, kom igen! Ja, det blir lite såhär långt och lojigt. Då vet man inte ens vad det är som gäller i matchen. Kom igen. Det är det.
Bra jobbat. Kom igen! Bra Marcus. Jättebra. Bra BSK! Kom igen nu! Inte vända, titta på honom. Ta bollen! Bra plats. Lite. Bra. Bra Eriksson. Nej, bra Eriksson. Tack. Oh! Oh! Jävla dåligt när han ligger där. Precis, det där är ju bara att hugga ner ben och kvinna. Kom igen, jobba! Vänster, vänster, vänster! Bra! Nej, ja, det är precis. Ja, det är roligt. Tjena! Det var bra. Jag pratade inte med dig. Ja, jag är med dig. Jag sitter på bitten och tittar på fotbollsplatsen. Den sviktar jag. Forskar när jag sa det så. Nej, heller. Offside! Alla ringer. Ja. Jag är tillbaka till. Bra, Viktor! Kom igen nu! Bra, Viktor! Bra Stefan, kom igen. Det är din Stefan. Kom igen, det är din boll. Oh. Kom igen, gubbar. Mycket bra. Är han boll? Släpp bollen, Eriksson! Vem ska passa? Men passa, du tittar på marken. Du ser inte. Du är tråkstans. Det är bra, Eriksson. Ja, precis. Men det är...
Bra! Bra, Marcus! Bra, Victor!